just det. Förklaring som har stått i programmet. Allt det här, hela världen, husen, bilarna, gatorna och vinden. Allt det här, alla löven på träden med grenar och fåglarna i parken. Alltihop är ditt och du kan göra vad du vill med allt det här. Förlåt att jag lämnar dig sådär. Jag vet att det inte gör någonting, men i mig gör det ont. För jag saknar dig, du är min enda vän på denna jorden. Säg hur har du det? Jag vet att du tycker allt är skit. När dimman över staden i november så kyler den till is och får den att vilja hoppa och flyga till varmare länder. Det är du som bestämmer valet i ditt hem. Allt det här, hela världen, husen, bilarna på gatorna och vinden. Allt det här, alla löven på träden med grenar och fåglarna i parken. Alltihop är ditt, du kan göra vad du vill med allt det här. Tappa bort sig i bruset och pulsen i slag som bara går på tills man går av. Det är du som bestämmer valet i ditt män. Allt det här, hela världen, husen, bilarna på gatorna och igår kväll så hade vi nästan kört hela vägen hem från Öland när det utbröt någon slags ganska kärv stämning i bilen. Så kan man sammanfatta det. Vi frågan två... är vems version vi ska ta nu? Nej, vi ska är det din eller är det min? Så lång tid som att debattera om det, det ska vi inte. Och det är nog inte så intressant för er. Men med tre barn i baksätet och alldeles för lite el kvar i bilen så tryter kanske tålamodet lite. Så att jag gick iväg med barnen till en lekplats och Stina andades ut och hittade följande låt som vi kände den måste vi spela. Ni förstår att det har blivit bra eftersom vi vill spela nu. Så, världspremiär av den här låten. För oss är det det. Men är det den har funnits med oss sen vi träffades. Och jag tror i alla fall jag har haft någon romantisk bild av att den här sången som ni snart ska föra, att den är gjord av några norrmän som är jättehemliga och fantastiska. Det var bara att Stina hittade YouTube-klipp när de framför låten och det visade sig att de är från Göteborg. Så de har alltså gått omkring på samma gata som oss nu i 4-5 år och varit den här fantastiska. Låten har liksom följt oss också. Ja. Ända sedan vi träffades. Den dyker upp. Ja. Och så visar det sig att de är från Göteborg. Ja. Och det är väl okej. Okay. Ja. Och från Göteborg. Men här är i alla fall. De heter Vivi och låten heter Savant. I wanna be a savant, golden feather. Wanna fly high, live in the clouds too. With a magical spark, hurricane and gold.
wanna fly high, live in the clouds too. Walk on water, for I don't need lies and I don't need to. I get along with the dark, me and the ocean, whispering songs and I play by shore. V-I-V-I-I. Ja. Inte helt självklart, så därför sa jag det. Lämnar du mig nu? Ja, du klarar dig själv. Ja, men det var värst. Ja, men ska Stina gå, då får ni vara med istället. Ja. Det kanske blir trångt här uppe, men om jag säger så här att så länge skutan kan gå, så tror jag att ni kan den. Och det är ju så med vissa visor att man kan dem, men man skulle aldrig våga påstå att man kan dem. Men ingen här vågar säga emot mig när jag säger att tillsammans kan vi alla orden i så länge skutan kan gå. Den funkar. Så nu tar vi den. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat kan slå, så länge solen den blickar på bergarna nå. Om gått en dag eller två, så allt är godo ändå. För det finns många som aldrig en ljusglimt kan få. Och vem har sagt att just du kom till världen för att få solsken och lycka på färden? Att under stjärnornas glans vi purrar ut i en skans och få en kyss eller två i en yrande. Ja, vem har sagt att just du ska ha hörsel och syn, höra böljornas brus och kunna sjunga? Och vem har sagt att just du ska ha bästa menyn och som fågeln på vågorna bugga? Jag ser att de flesta är kvar. Och vid motorernas gång, och ifall vakten blir lång, så vet att snart klämtar klockan för dig, ding, ding, dong. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat kan stå, så länge solen den glittrar på böljorna blå, så ta med glädje ditt jobb fast du lider. Snart får du vila för dig. Har en kyss eller två i en dyrande damm. Och nu är det som från början. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat kan slå, så länge solen den glittrar på bergjorna blå. Tra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat kan slå, så länge solen den glittrar på bergjorda blå. Amen. Herregud. Har du tillägnar jag den till Ulla och Mikael, som skickade en hälsning från Ren. Att ni lyssnade på den där. Och då kände jag, wow, tänk att min låt tog sig till Tyskland ändå. Det är inte illa för en GVG Colorado låt. Nu ska vi se, där är den.
ska bara komma på första ordet apropå att komma ihåg textrader. Som hur på den, sa du? Jo, precis! Ja, tack! Tillsammans kan man alla låtar, precis. Sommaren är här hos en berg gungna från. Nej, nej, det känns inte rätt. Exakt, så är det ju sen. Alltså jag har sjungit den, jag tänker att man kan få blackout. Jag har sjungit den här 1000 gånger. Sommaren är här. Sista. Just det, augusti. Det är det. Göteborgskalaset är ju i augusti. Augusti är här, sommaren bär. Okej, okay. Ber om ursäkt för denna lilla fadäs. Du glömmer aldrig den här, precis, tack. Augusti är här, sommaren bär. Ger oss i sista refrängen. Välkommen hem till stan igen. Från husen på landet och på fjällen. För ingen kan väl mer att sitta inne. Nu när det sprakar om gator och på torg. Välkommen hem till ditt Göteborg. Ut från ett blått Kattegat. Från Göta älv. Du hör dem ikväll. En rostig spårvagn far ner mot hamn. Det gnisslar i svängen vid svingen. Så går vi av vid Brunnsparkens nav. Där lyktorna tänds inför kvällen. Strosar sig ner till maritiman. Där från ett kajskjul hör känningens sorg. Välkommen hem till ditt Göteborg. Där måsar från Göta älv. Hör om ikväll. Ute till havsvinga fyr. Lockar med havsäventyr. Men vi träffade några norskar. Vi ska sjunga en norsk låt nu. Är det någon som är norsk nu i publiken? Nu för tiden. Nå för tiden. Akkurat. Nej, det är kanske lika bra. Ja, för nu blir det på norsk. Väldigt fin låt skriven av Ane Brun. Du gråter så stora tårar. Nå för tiden. De låg där och väntade som tänningar. Ute på havet, jag sett dem komma. Ute på havet, jag sett dem växa. I gyngande dönningar, slagsida blir tyngre och tyngre. I har nu satt mig på det kia. För att vi ska flyta lite längre. Illa det inte synke. Är nästan jämme. Du. Du och
Du gråter så stora tårarna för tiden. De låg där och väntade som dömningar ute på havet. Jag sett dem komma ute på havet. Jag sett dem växa i gyllene dämningar. Det är skimmer i månen och glitter i sjön. Det är ljus över stränder och näs. Och omkring mig står den härliga skogen så grön. Bakom ängarnas gungande gräs. Och med sommar och skönhet och skogsvinds akkord står min hembygd och hälsa mig glad. Var mig hälsad men var är min faders gård? Det är tomt bakom lönnarnas gård. Det är tomt, det är bränt, det är härjat och kalt. Där den låg ligger berghällen var. Det är vår minne, då är vinden så svag. Och det minnet alls är kvar. Och det är som jag såg en gavel stå vit. Och ett fönster står öppet där i. Som piano gör och en munter bit. Av en visa med fin melodi. Och det är som det vore min faders röst när han ännu var lycklig. Tack så mycket. Farligt. Det är nästan så jag inte kan prata. Tack så hemskt mycket. Tack. För att ni kom hit återigen. Och fler gånger ska det bli. Det lovar jag. Vi har några mycket saker till er. Ja, det är klart att det var. Vi har några saker, Simon och Stina. Allt fair trade förstås. Kom nu. Ni får ju dela på den när ni lagar, och det är olivolja. Oj. Och så är det kyrkkaffe, det kan man behöva. Ja, himmelskott. Och så är det så här då, att jag hör ju om resor i bil och sådär. Och då kan man behöva lite godis. Så, och sen så är det ju barnen och de kanske behöver ha sin påse också. Tack så mycket. Tack jättemycket.